Cheers, man! Simon her, og velkommen tilbake til en liten build battle med meg og... Digge! Ok, så hei og velkomna, og idag ska vi bygga en choklad här på Hypixel. Hur ska vi göra detta? Vänta, jag måste bara fråga. Står det på typ svenska för dig också? Ja. Okej. Okay, okay. Både engelska och svenska där till höger. Okej, okay, okej. Okay. Men strunt samma. Hur bygger man en chokladkaka? Okej, okay, så du tänker så. Ja, jag tänker jag börjar här. Och så kollar och så gör man så här typ som legoblock nästan. Mhm. Där går upp lite. Ja, vi måste ha som så att man knäcker dem, vet du. Som ja, Marabou och sånt har. Okej. Okay. Så nu får jag se här hur du tänker. Vänta, jag kan bygga någonting. Vad har man i omgivningen av choklad? Alltså. Mjölk. Det beror på vart man äter den. Ja, ja. Mjölk. Det kan vara bra. Det kan vara gott till. Jag gillar det. Sen, vad mer har vi? Jag tänker vi ska ha något sånt här, du vet... förpackning runt, vet du. Ah. Typ plasten, något, du vet, så det sticker ut från själva plasten. Men Marabou, är det internationellt? Nej, det är bara svenskt. Fasen, alltså vi kan ta det gula, för det är väldigt, väldigt stereotypiskt. Exakt. För choklad. Men jag i alla fall tänkte i Sverige. På KitKat eller något. Ja, det är sant, det är internationellt. Exakt. Men det är som röd, och så skriver vi typ KitKat på något sätt. Mm, det borde kunna gå. Jag gör ett men glas jag vet här. Jag tror jag måste göra en lite större, va? För det här är alldeles för litet. Ja, vi måste nästan använda hela marken ju. Det är typ viktigaste. Oj. Eller inte hela, men alltså det måste vara ganska stort. För annars så kommer folk bara, det här var för litet. Och så ger de oss jättedålig rating. Ja, inga problem. Jag fixar det här, vet du. Jag fixar glaset med mjölk här så länge. Jag vet inte så bra det blir, men... ja, det blir någonting i alla fall. Ja, det är fint, Simon. tack. Jag har jobbat på det här jättelänge. Det var ett stort glas nu. Ja, jag har alltid riktigt stort glas när jag äter kaka och mjölk. Okej. Okay. Men hallå, ska jag ha ännu större än det här? Nej, jag tror det räcker faktiskt. Fast, eller ska de verkligen ligga ner så här då? Det här är ju inte så vackert, ärligt talat. Jag vet faktiskt inte, jag är inte speciellt bra på att bygga choklad. Jag ska glutta på, eller glutta, det är ju för tusan värmländska. Jag ska titta på våra fiender här. Här är någon som bygger en människa. Oj. här är någon som bygger, jag vet inte tusan vad det här är ens. Jag får se. kolla där, det ser ut som byxor. Okej, vad tusan har vi här? De har inte kommit längre än oss, kan vi i alla fall konstatera. Mm, exakt, vi är på god väg. Ja, alltså jag, vi måste vinna nu tycker jag. Det var väldigt, väldigt länge sedan jag vann en build battle i den här serien. Så jag tycker att idag är det dags. Just det, man kan inte hälla samma mjölk. Idé som oss. Nej, just det. Varför kan man inte bilden det? Bilden med, vad heter det? Vit eller glas tänkte jag. Så det blir lite mer, eller ja, vatten är inte, eller mjölk är ju inte genomskinligt förresten. Nej. Jag bygger det med ull bara. Folk måste förstå att det är mjölk. Jag vet inte vad jag håller på med. Vad tusan gör jag? Försök att göra på något sätt så att man ser att det liksom är såna typ cuts i det, om du förstår vad jag menar. Aha, du menar så, ja. Ja. Du tänker så. Alltså du vet, om man bryter den så är det liksom att det går ner lite typ. Det enda sätt jag kan komma på att göra det på är om vi antingen gör så här, vilket ser otroligt fult ut. Mm. Eller om vi byter hela materialet, alltså så vi kan ha typ slabs eller något istället. Oh shit, ja då får vi göra typ snabbt. Typ nether bricks istället. Ja, det ser inte ut som så god det, choklad. Det ser inte så gott ut, men det får vara så här mörk choklad, vet du. Okej, det blir säkert bra. Ja, det finns folk som gillar det också. Nej, finns det verkligen det? Jag känner ingen som gillar mjölkchoklad. Mörk choklad. Mjölkchoklad är skitgott. Ja, det är väldigt gott faktiskt. Okej, mjölken är klar. Vi får nu sätta en skylt och skriva mjölk på den också. För folk förstår kanske inte att det är mjölk. Okej, men här har vi mina cuts. Mm-hmm. Det ser också... Det ser inte så vackert ut, men... Det ser bättre ut, faktiskt. Det ser mycket bättre ut. Jag vet inte, man ska ha varannan, det ser väl, då blir det lite för mycket tror jag. Så jag tar så här. Där ja. Ja, okej! Okay. Jag gillar det. Kolla vad skylt här uppe.
Jag skrev legendary from milk and cookies. Nej, jag fick inte plats med hoppas det går igenom. Ja, jag hoppas verkligen. Vi får se. Okej, okay, hjälp mig med chokladkakan nu. Jag hjälper. Ska vi sätta bara sånt här över hela? Sån KitKat wrapping paper typ. Mhm. Yes, jag fixar. Där får göra lite vitt här typ i mitten så kanske vi kan hinna trycka in en logga. Vem vet? Uff, det hade varit jävligt bra. Det är såna detaljer ska som vi gör ta, det hela. Ska vi ta ull eller ska vi ta clay? Vit clay. Vit clay tror jag blir bättre. Ja, gör det med vit clay. Det ser, ja, det passar mer med det andra. Ja, exakt. Jävlar, det ser, alltså jag måste säga att för den tiden vi har haft så ser det ändå bra ut. Om folk verkligen förstår vad det här är. Ja, ja, inga problem. Tror du någon i chatten bara, oh, KitKat? Det tror jag de inte. De kanske gillar KitKat väldigt mycket så vi kan få legendary för det liksom. Ja. Ska vi skriva på branding nu. Ska vi skriva en skylt här också? KitKat. Åh, nej, vänta, jag har gjort fel. Vänta, hej då. Oj, ripskylt. Ja. Okej, okay, vänta, jag tror... Eller ja, strunt samma. Loggan får bli så här stor. Vi skriver man det med K och inte med C. Ja, vem tusan skriver med C? Ja, alltså cat är ju egentligen med C, men... oh, det här kommer bli väldigt stort. Aj. Vi skriver kit. Gör det. Det blir bra. Jag tror folk fattar. Det går att göra så här. Mm, smarrig. Bara bita det här teglet här. Simon. Oh my god. Okej, okay, men jag glömde faktiskt säga i början av den här videon att... om ni inte har en aning om hur Build Battle går till så är det helt enkelt så här att det här som vi har byggt här nu, alltså chokladen, kommer sen alla andra spelare få titta på och rösta. Och vi kommer också få titta på en massa andra byggen här, till exempel detta. Och sen bedöma vad vi tycker om. Den som får flest bra röster vinner helt enkelt. Så jag hoppas innerligt att den här... Jag tror inte vi vinner, men jag hoppas i alla fall vi kommer topp 5. Det hade varit kul. Nej, man måste vara lite positiv, va? Vi hoppas på det bästa. Kolla här, jag bytte så att... Nej, va? Nej, du måste byta golv. Okej, det här är alldeles för sent. Oj, jag hinner inte. Vi kunde byta typ trägolv eller något, men... Tyvärr inte. Vi hann inte. Dags att rösta. Våra ser inte allt för dum ut, det måste jag säga. Det här, det ser bättre ut än det här, Simon. Ja, kom det igen. Gör det faktiskt. Vad har hänt här? Jag får en poop, sorry. Ja, jag tror det typ, också det, va? Är det chokladfontän eller vad är det han försöker göra? Ja, men den är ju kaos ut totalt. Här har vi något chokladmonster och... Här har vi däremot en KitKat. Ja. Mm. Nej, den får en okej enligt mig. Poop. Vad är det här? Choco. Är det något annat choklad? Har gjort en muffins här också. Den här var ändå rätt nice. Den här var... Okej ändå. Det var inte så avancerat. Vad tusan. Nej, det här är ju bara för lat alltså. Ja. Tyvärr, det här går inte igenom. Nej, sorry för en poop. En släng, oj. Oh! Alltså, ja, nice. Det är väldigt lite choklad, men det var en snygg, alltså, människogrej här. Ja, det här blir jobbigt, det blir lite jobbigt här. Du får en okej av mig. Ja, oj. Oh, den här var väldigt kul. Måste jag vara ärlig och säga. Ja, den får det är väldigt jobbigt med bara trä överallt. Ja, golvet ska inte vara trä. Åh, den här var nice. Okej, vad står det där? Will you Willy Wonka with chocolate? Jag får en good. Du får en good av mig. Det är golden ticket här, lite självsäkert kanske. Ja, just det. Oh, här är vi våran. Kom igen nu, ge oss legendaries. Jag ber er. Great, var det till oss? Nej, jag tror jag skrev till folk. Jo, det måste vara. Hoppas det, jag stannar att det var till oss. Det var det där KitKat-fanet jag pratade om innan. Vad är det här? Vad tusan är det här för guld? Jag vet inte. Vad gör den ute i skogen på klarkakan? Det är vad jag undrar. Oj. Massa olika typer av choklad ser det ut som. Ja, fast... Blå choklad har jag sett innan. Vet du vad det är för superpoop av mig? Ursäkta, men... Oh, jädra, den här var rätt stor. Åh, nej. Den här var bra. Nej. Oh my god. Den här för en good. Det tar emot, men jag måste rösta good. Åh, yeah. Det här var ju typ next level KitKat. Yeah. Det var verkligen. Alltså, det var som vår, fast mycket större och bättre. Nej, det där är pinsamt. Milk. Ja, det är bra. Jag gillar inte att den här framme var så extremt rak. Den skulle liksom varit som att någon hade bitit i den. Det hade varit mer nice. Ja, att det här ser ut som en telefon eller något nästan, tycker jag.
Det ser inte så lockande ut där att jag vill inte ha en sån chokladkaka. Jag hade inte ätit den. Okej. Okay. Jag är inte förvånad, men vi kom trea. Åh, topp 5. Awesome. Det känns riktigt bra faktiskt. Ja, nästa gång ska vi bygga en sån här. Det var nästan, alltså, hade vi bara fått lite mer tid så hade vi kunnat bygga något sånt här. Exakt. Den hade varit riktigt awesome hade vi byggt. Ja, vi tar och kör en till i och med att det är ganska kort med bara en. Så jag vill även säga att om ni vill se mer såna här build battles på kanalen så kommer jag att tumma upp videon. Skulle vi nå 750 likes så skulle det vara riktigt, riktigt awesome. Och vi ses när vi är in-game till nästa build battle. Okej. Okay. Vi är tillbaka och nu är det dags för att få något bättre tema. Eller jag är rätt nöjd med chokladen då. Nyckelpiga. Oj då. Oj, oj, oj. Hur... Du, jag har en idé. Jag har en bra idé. Ska vi bygga en actual nyckelpiga? Eller ska vi... Eller jag har en... ska vi göra? Ja, men nej. Eller jo, vi kör nyckelpiga såklart. Mm. Jag har en plan. En mästarplan. Okej. Okay. Nu ska vi se. Jag ska ha black clay. Eller ska jag ull? Men vänta, måste vi tar ull. Röd. Ja, exakt. För jag tänkte, här har vi själva kroppen. Okej. Okay. Det går upp ett steg så där. Så går det ut så där. Och här har vi själva huvudet. Okej. Okay. Vackert, vackert. Har de svart huvud? Ja, det har de nu va? Ja, de har svart kropp har tror jag. De, förutom själva skalet. Skalet är rött och vitt. Ja, vitt är prickarna va? Eller är de svarta? Svarta? Jag tror de är svarta. Ja, de är nu svarta va? Hur många nyckelpigor har du sett i ditt liv, Simon? Inte många, alldeles, när man tänker efter det. Skitlänge så jag ser en nyckelpiga. Och jag bara undrar, är det sant att så många prickar de har, så många år är de? Jag har hört det också, men jag tror dock inte det stämmer. Det Nej. Låter rätt ologiskt ja, nu bara, efteråt. Bara poppar upp en ny prick. Ja, det bara poppar upp så här efteråt. Men träd det... är väl, är det inte confirmat att det är sant? Att så många ringar de har, så många år är de? Eller är det också en myt? Jo, så är det. Så är det. Det är ja, en myt. Det är samma sak. Men... Ja, men nu är det träd vi pratar om, inte nyckelpigor. Men ändå, att liksom naturen har sin egna klocka, då kanske det poppar upp en. Men jag känner, det kan inte bara riktigt ploppa upp sådär på skallen. Nej, det är lite knasigt. Okej, men kolla här, vi tar red wool. Vart red wool. Det? Eller ska vi ha clay? Nej. Eller jo, clay är bättre. Ja, det vi ser tar ut clay. Som ett skal. Exakt, och så sätter vi det så här. Ska vi inte spamma hela ryggen med den? Jo, det ska vi. Ja, helt perfekt. Klart. Sen så bygger vi upp det lite så här. Man bygger upp det lite, vet du. Så här, vi tar ett till lager här, aha, liksom. Aha. Lite 3D, liksom. Exakt, exakt. Nytänkande. Ja. Alltså, vänta, jag ska bara runda jag av. Vet, jag vet, jag vet. En sak jag har lärt mig här är att ögonen kan man göra med skulls här om man tar ja, färger. Och det får man väldigt mycket poäng på. Ja. Okej, vi ska kolla in på våra grannar här. De verkar ha ungefär samma idé som oss, men kolla, inte alls lika bra. Kolla, det ser riktigt bra ut faktiskt. Kolla ögonen. Det är askul! Ja, jättehäftigt. Det ser ut som en sköldpadda. Ja, det gör faktiskt det. Men ändå, den är fett bra. Fett bra. Oh my god, vi har inga grannar nästan. Här har vi några. Okej. Okay. Här... Ska prickarna vara i 3D eller ska de sitta i skalet? Du! Det skulle vara rätt snyggt med såna här head-huvudprickar. Alltså så här svart... huvud som prickar, men jag tror det jag tror inte det blir så bra, ärligt talat. Tror du inte? Vi kan testa. Och jävlar vad det laggar för mig, vad händer? Vänta, kan jag placera ut? Simon, du bara står stilla. Jag har kraschat. Nej! Okej, okay, så här Pixel kraschade precis, men på något sätt är jag inne här igen, och Sigge också. Tja! Ja, hallå! Alltså första gången på jädrigt länge som Hypixel kraschade, jag aldrig varit med om det innan. Liksom, nej, inte jag heller. Vi gick in på hemsidan och bara såg hur spelarna droppade. Ska vi inte ha så att den går ut ett lager till här utöver? Det ser ändå rätt coolt ut tycker jag. Ja, eller? Vi gör... Ja, så gör vi. Ja, perfekt. Gör bra. Okej, men jag har bara en minut på oss dock för tiden försvann väldigt, väldigt mycket. Jag funderar på, ska vi... Det där, det ser brunt ut för mig. Ja, varför ser det brunt ut egentligen? Vänta, om vi skaffar vi såna ska vi ta ögon? Såna skulls istället, eller? Alltså, sån ska vi göra något på omgivningen? De lever ju i ja, skog. Ja, de lever i skogen och sånt där. 30 sekunder! Skynda dig, Simon! Ända till skog! Ska jag göra det? Ska jag ha löv som mark? Nej, nej, nej! Du ska ha gräsblock. Gräsblock. Okej, okay, jag måste skaffa bone meal om vi hinner lite snabbt. Så kan man få lite mer gräs runt. Vi hinner det. Kom igen nu. Bone meal! Japp, ben. Japp, japp. Perfekt. Träd också, snabbt, sapling. Ja, det kommer inte gå dock.
Tyvärr. Oj. Varför kan inte våra nyckelpiga ha sjukdomar? Det gör det med de där prickarna på ryggen. Oh, jävlar. Nej. Det var ändå rätt nice. Asfin. Och de var skog. Kraschade inte dem eller? Nej, exakt. Vad tusan. För kolla, vi gick in på hypixel.net. Vad tusan gör den här uppe? Och där var det asmånga som liksom droppade. Det gick från typ 20 000 till 15 000 och sånt, men här var det ändå. Tusan är det här. Jag vet inte. Det var nice ändå. Ah. Ja, en hund. En hund. Hur tusan gick det med nyckelpigan där då? Ja, jag ger den faktiskt superpup. Har inte riktigt följt. Ja, samma här. Cat style, frågetecken, frågetecken. Ja. Uff. Oh my god, ansiktet dock. Fan, okej. Ansiktet var lite konstigt, ja. Oj, pixel art. Det här ser ut som typ en Pokémon. Jag gillar inte pixel art, sorry. Super poop från mig. Ja, den fick Minecraft. En poop av mig bara. Oj. Oh, men här är också typ pixel art. Alltså hittills tycker jag att vi leder. Jag tycker att de som var först leder egentligen. Ja, kanske. Men, de var finare än oss. Men vi kan komma i topp 5. Ja, det jag tror det. Här har vi vår sjukdomsnyckelpiga. Butterfly. Vad håller folk i? De håller poop. Vi har rätt många håller i poop bara för att de ska vinna själva. Alltså, det tycker inte jag är kul när man spelar så. Den här har vita prickar. Ja, den här var nice ändå. Den funkar. Men vad gör den ute i is? Eller är det... Ja, vad tusan. Kanske en blomma den sitter i någonting. Vad är det här? Det här ser ut som en skolåda typ. Oh my god. Kolla inte där. Åh, ansikten. Vadå? Lite ögon där. Den där nyckeltingen har sett lite för mycket alltså. Och jädra. Här också typ. Ser ut som en sån varelse. Lång ben. Ja, exakt. Jag är inte sorry. Givmild. Super poop från mig. Kanin? Oj. Frågetecken. Ja, det är... Nej, det var super poop från mig. Oj då. Jag är hård, jag vet. Vi kom två! Två poäng! Oh, vi var så nära ändå. Ja, det är nästan ändå. Där. Tvåa. Det var faktiskt riktigt bra. Plus att vi var disconnectade i flera minuter. Så jag tycker ändå att det var riktigt bra. Vi hade kunnat bygga ännu mer ju. Japp. Ja. Jag är riktigt nöjd. 3 och 2 idag. Och för en gångs skull så kändes byggen inte för jävligt. Jag tror att det är för att jag spelar med dig, Sigge. Vi måste spela oftare. Så vill ni se mer videos med mig och Sigge, kom och gilla videon. Kommentera något kul. Och kolla även in Sigges kanal. Den ligger i beskrivningen om ni vill se lite mer av hans material. Så tack så mycket för att du var med, Sigge. Tack för att jag fick vara med. Sigge? Hallå? Ja, oh, just mitt headset dog. Jag ber om ursäkt. Vänta, jag klickar bort lite där. Okej, vänta. Vi gör så här. Fan vad awkward det blev. Jag hörde inte det där. Jag bara, oj. I alla fall. Tack så mycket för att du var med, Sigge. Tack så mycket för att jag fick vara med. Inga problem. Så får ni alltså bara. Så ses vi nästa video. Och hej då. Hej då.